Ja, hej hej och välkommen till min kanal. Det är jag som är Figgen och det här är Counter-Strike Global Offensive. Det är rank silver 3. Det ska vi jobba på. Jag tror anledningen till att det gick dåligt sist var att vi körde Premier Competitive. Jag har ingen aning om rankerna där, om det slumpas eller vad det nu är. Vi skyller på det i alla fall. Nu kör vi vanligt rankat. Vi får se vad det blir. I don't know, man. Men den här operationen håller på att stängas ner i alla fall. Så att vi får se hur det går. Går det bra så går det bra. Nästa operation i alla fall ska vara mer aktiv, tänkte jag. Om ni vill se mer. Och det handlar om era tummar. Så tumma upp. Train. Källkriminell siktar ju lika illa som mig. Eller inte. Okej, okay, here we go! Men jag är dålig på train. What's up, team? Jajamän. Ja, hej, hej. Hello, team. Hello, team. Men ofta du... Fan dig! 6 hits på riktigt. Det är för övrigt första matchen på typ 2 veckor spelar. Yay! Tack. Hallå, Kjell. Hallå, Oxai. Good job. Aj, aj, aj! Fan, varför har jag granaten uppe där? Och ingen tar bomben. Ja, ja. Jag gjorde inte ett skit. Jag gjorde ingenting! Ja, 4-5. GG. Kan inte tjata på Saitor så att han ska spela mig och lära mig lite CS. Ah, my god! Yay, en assist! Tack. Blinda idiot. Hade jag varit lugn där så hade det varit ett skott och sen fokusera nästa. Men jag är inte lugn. Jag måste ha träffat något där, va? Aj, aj, aj. Fan! Är det inga granater eller? Idiot. Men! Det är så jävla... ologiskt. Ha. Jag tycker jag borde träffa mer än vad jag gör. Men det gör jag inte. Jag måste vakna nu. Dö när jag skjuter på dig. Ohej! Det var ett bra game. Hallå, Sven. Men skit på dig! Ofta också att granaten inte gör någon skada där. Hade det varit en friendly så hade han tagit hälften i skada. Egentligen borde jag ta bomben och ta A en gång. B. Lena. Nice! Ja, vad vajnar du, Bosse? Han vajnar över att jag kastar en granat som för övrigt var bra.
Den var genomtänkt och så vidare. Hallå Kjell. Jo ja. Tack för den Bosse. Nu vaknar vi. Det var ju konstig fight. But it's okay. Träffar jag någonting där så är jag nöjd. Såja! Så ska en slipscen dras! Okej, vi är 3-5. Men what the fuck? Det var bra kills. Puh. Ja, nu kommer vi köra över de här och sen så är det klart. Jag hoppas ni har tyckt om det här klippet. Väldigt annorlunda. Är du döv eller? Det var bara dåligt. Let's go earn our pay. Sen, okej, det är tråkigt vid 25-3, men jag tänker köra klart matchen ändå, liksom. För jag är ändå nöjd med min prestation till slut. Det tog lite tid innan jag vaknade, men... Thank you! Aj! Ha! Jag dödade mig själv! Take that! Ingen dödar figgen. Han måste ta jättemycket skada också. Jag är dum i huvudet. Åh, suck. Satt och tänkt på annat. Din mamma. Ja, kära tittare. Vad tyckte ni nu om detta? Även om det var en ojämn match. Av två stycken quittar ganska tidigt. Så vad tyckte ni? Kan det bli något av mig? On Danger Zone Case, ska vi köpa en sån nyckel? Det gör vi va? Vi gör det, vi öppnar kistan. Jag har ju en del revolver cases som vi ser. Jag fick det donerat för 100 år sedan tror jag. Open up! Okej, kom igen nu. Ge mig något trevligt. Det förtjänar jag, tycker jag. Är det väger? Det väger. Kära tittare, tack så jättemycket för att just du har tittat. Glöm inte tumma upp klippet om du tyckte om det. Glöm inte prenumerera om du inte redan gör det. Och vi ses i eftermiddag. Och då blir det något helt annat. Ha en riktigt bra dag nu. Hej, hej.